Hej och välkomna till RUM, Riksförbundet Unga Musikanters intervjuserie Fråga Proffsen. En serie på 10 delar där vi intervjuar inspirerande och intressanta människor i kulturvärlden. Jag heter Petter och är redan programledare. Jag är också RUM-medlem och går just nu musikutbildningen på Södra Latin. Idag ska vi intervjua artisten Jason Timbuktu Diakité. Välkommen till RUM Frågar Proffsen. Hej Jason! Tjena Petter! Tjena. Var befinner du dig just nu, tänker jag? Det ser ut att vara några bokhyllor i bakgrunden. Exakt, det är några av böckerna som står i vårt hem. Ja. Jag är hemma på Södermalm. Ja, vad trevligt. Jag tänkte dock gå tillbaka lite i tiden till att börja med. Och jag undrar lite var du liksom är uppvuxen. För jag vet att du är uppvuxen i Skåne runt, men vilken stad är det? Jag kommer från Lund. Ja. I södra Skåne helt enkelt. Och det är där jag är född och uppvuxen där. Och sen så har jag flyttat runt en del liksom, i livet när jag blev vuxen. Men mestadels har du bott i Skåne hela livet? Ja, det får man, jag mestadels i Skåne. Jag har bott i Lund länge och sen flyttade jag till Malmö. På 90-talet bodde i Malmö några år. Sen bodde jag i Stockholm 2 år. Sen flyttade jag tillbaka till Malmö. Bodde där i nästan 10 år. Och sen så flyttade jag tillbaka till Stockholm och sen till New York och sen tillbaka till Stockholm. Så lite... lite fram och tillbaka. Ja, lite grann. Inte riktigt. Men, eller Sverige-trotter. Sverige-trotter liksom. Jojo-effekten av Malmö-Stockholm. Ja, men exakt. Ja, absolut. Jag tycker vi tar den första tittarfrågan direkt. Och den kommer från Elin i Bergstena / Vårgårda. Och den kommer här. Hej Timbuktu. Jag heter Elin och bor i Bergstena. Jag har en fråga till dig. Vad var det som gjorde att du ville bli artist? Hej Elin och tack för din fråga. Jag blev förälskad i hiphopmusik när jag var ungefär 14. Jag hade hört hiphopmusik liksom lite grann från det att jag kanske var 8-9 och tyckte att det var väldigt coolt med rap. Men just när jag var 14 så blev jag helt liksom eld och lågor förälskad i hiphopmusik. Och då började jag ganska kort in på att skriva egna texter. Det var så att en äldre tjej som jag kände, eller som jag inte kände, men en äldre tjej som jag kände till, som var hiphop-DJ i Lund. Hon kom till min skola och frågade om inte jag skulle börja rappa, för att då kunde jag börja uppträda med henne när hon hade spelningar. Och då tänkte jag, det kan jag väl göra. Och så började jag skriva egna texter. Och då föddes liksom på något sätt den här... Det var inte ens en dröm om att bli rappare. Från den dagen så kände jag att jag var rappare. Men jag drömde liksom i många år om att släppa en egen skiva, att åka sen på turné. Att liksom, det fanns flera nivåer i det här drömmen om att bli artist. Men det hela började när jag var 14 år gammal. Ja, det var coolt. Jag tänker rent vad dina influenser var i så tidig ålder. Jag tänker med USA just att de hade ju en West Coast, East Coast och till och med en South Side. Var det någonting där eller försökte du bara göra din egna grej i Sverige? Nej, utan det liksom... När jag är 14 år gammal då är det 1989. Och i stort sett den viktigaste hiphopen kommer från New York. Okay. Det är nästan helt centrerat kring det. Det finns givetvis grupper som NWA och sådär från västkusten. Och sen under början av 90-talet så kommer lite fler från västkusten och södern börjar komma starkt och sådär. Men mina influenser, det som jag lyssnade på som fick mig att vilja börja rappa, det var framförallt en grupp som heter De La Soul, en grupp som heter Tribe Called Quest, det var Public Enemy,
Det var Boogie Down Productions, Eric B. and Rakim, Run DMC, LL Cool J, Jungle Brothers. Det var Monie Love. Det var liksom Queen Latifah. Brand Nubian. Ja, en massa. Men det var främst och nästan bara just i början grupper från New York. Men sen tyckte jag även liksom så här, Souls of Mischief, Ice Cube, NWA såklart, Dr. Dre, Snoop. Sen började jag digga liksom grejer från västkusten också. Och lite senare upptäckte även hiphopen från södern. Men för mig tog det tid att verkligen lära mig älska hiphopen från södern. Men var det alltid givet att du skulle göra rap på svenska då, med tanke på att dina influenser var... Nej, från 1989 till 1999 så rappade jag enbart på engelska. Okay. Jag skriver min första vers på svenska 1998. Så att nästan 9 år av att rappa enbart på engelska. Nej, det var inget snack om att rappa på... Det var inget annat som var coolt. Nej. Alla grupper, alla artister jag lyssnade på, de rappade på engelska. Det var så pass... Mina föräldrar är amerikaner så att vi talar alltid engelska och har gjort sedan jag var liten. Så att jag började, till och med när jag gjorde uppträdande och sådär, fastän det var på min skola ibland och i min stad och sådär, så snackade jag ändå engelska mellan låtarna. Det var för mig var det supertöntigt att göra något annat. Det skulle liksom vara på engelska. Det var det coolaste språket. Så att det är först 1998 som jag skriver en vers på svenska, ringer till rapparen Petter och spelar in den på hans telefonsvarare. Han tyckte den var väldigt cool, så den fick vara med på hans skiva Bananrepubliken som kom ut, tror jag, 98. Och det var det första jag släppte på svenska. Och sen året efter släpper jag en egen låt som heter MVH. Och några månader efter det, 2000, så släpper jag min debutskiva som Timbuktu. Och då var det en CD såklart på den tiden. Och en vinyl. Men då var det en dubbelskiva. Så ena skivan var på svenska och andra skivan var på engelska. Så jag var djupt inne i att skriva texter på engelska. Det var liksom... som sagt, det var det som kändes som det coolaste. Liksom. Ja, vi tar en till tittarfråga tycker jag. Och den kommer ifrån Joel ifrån Stockholm. Den kommer här. Cool. Tjena, mitt namn är Joel. Jag är 17 år. Min fråga till Jason är, hur skriver du texter? Tjena Joel, tack så jättemycket för din fråga. Oftast går det till så här att när jag skriver texter att jag sticker till studion där. Det ska också sägas att jag gör inte beats. Jag gjorde beats ett tag för ungefär 15 år sedan, men jag slutade med det, så att jag rappar alltid på andras beats. Så ofta sticker jag till studion och så träffar producenten eller producenterna, och antingen så har jag med mig en sampling eller en idé på ett beat som jag vill ha, att det ska vara snabbt och glatt, eller det ska vara långsamt och sorgligt, eller ett hårt beat, eller vad det kan vara. Liksom. Och så antingen börjar de göra då det beatet, och sen så börjar jag spåna på vad vill jag skriva en låt om? Har jag någon liksom, fras eller mening eller något ord som jag vill hänga upp texten på? Men det kan också vara att de redan har beats, så spelar de upp kanske 10, så väljer jag ett. Men hur som helst, när beatet börjar ta form, det första egentligen som händer är att jag börjar fundera på vad jag vill skriva om, men allra viktigast är egentligen att hitta flowet. Så här, hur skulle man kunna flowa på det här beatet? Om det är flowet exempelvis. Och sen så försöker jag hitta orden. Alltså att liksom, när jag tänkte ut så här, men jag vill skriva en låt som heter Min iPhone suger. Bra titel. Så, ja, exakt. Varför suger min iPhone? Jo, för att jag tappar den hela tiden och skärmen bara går sönder och den är skitig att laga och sådär. Ja, men då kanske så har jag bestämt att jag gärna vill ha det här. Det är flowet liksom.
Ja. Alltså, då kanske jag öppnar med så här, men min iPhone suger, tappar den hela tiden. Och sen så försöker jag komma, min iPhone suger, jag tappar den hela tiden. Och sen så försöker jag komma på nästa rad, vad rimmar? Min iPhone suger, jag tappar den hela tiden. Och knapparna någonting och plånboken bara svider. Ja. Alltså du vet, så börjar man liksom bygga det så här rad för rad, antingen i huvudet eller skriva ner det. Ja. Och sen oftast så skriver jag då 16 rader, alltså 16 takter, 16 bar som vi också kallar det för. Det är liksom standardlängden på en rapvers. Och när jag har 16 rader då går jag oftast in i mickbaset och spelar in det bara så jag har det. Och då börjar jag antingen spana på hur skulle refrängen kunna vara? Vad skulle jag kunna ha för melodi? Liksom så här, min iPhone suger så jävla hårt. Nej, eller säg att det är melodin. Ja, men bra. Då spanar jag på hur refrängen och bygger ihop refrängen. Och sen så börjar jag på nästa vers. Hur vill jag börja nästa vers? Liksom, fan, jag borde köpa en Android. Det är liksom, det är mycket bättre. Inget girigt Apple som bara inte håller sina löften och ändrar kontakterna hela jävla tiden. Ja, men du vet. Ja. Så börjar liksom bara genom att så spontant freestyla runt lite. Ofta bollar jag så textidéer med folk i rummet, typ producenterna. Fan, kan man säga liksom plånboken bara svider eller låter det fel eller töntigt eller töntigt kanske inte snackar så mycket om, men liksom och sen så bygger jag ihop det liksom bit för bit och sen spelar in hela låten och sen oftast typ sticker hem, funderar på det, är det något jag vill ändra, då kanske jag sticker tillbaka och ändrar det och sådär. Så det är så det vanligast går till. Annars kan det vara så som nu, till exempel fick jag ett beat för 2 veckor sedan som jag tycker väldigt mycket om. Och då har jag suttit hemma och skrivit till det beatet så att säga. Då bara sätter jag igång beatet och jag vet redan vad jag vill skriva om. Så att då sitter jag med det samma liksom process, bara så här rad för rad hitta det och liksom hänga upp det på rimmen. Ja. Vill jag rimma det bara i slutet av varje rad som min iPhone suger, jag tappar den hela tiden. Jag borde köpt en Android för plånboken bara svider. Då rimmar det bara på tappar den hela tiden. Alltså tiden och svider liksom. Men jag kanske vill slänga in rim mitt i raden. Som min iPhone suger, jag tappar den hela tiden. Plånboken svider. Nu måste jag komma på något rim på plånboken svider. Jag tror nog jag kommer bli Android-användare vart det lider. Ja. Alltså att jag får in 2 rim i raden eller fler rim. Liksom. Så det är lite sånt man pysslar med rim och pysslar med ord. Och det kan man ju tycka så här om man är lagd som jag är att det är lite kul att säga vart det lider för att det är ett gammalmodigt uttryck. Då kanske jag gillar det liksom. Men får du någonsin så här writers block eller att du bara fastnar helt? Jag ska säga det, Petter, jag har typ haft writers block i mer eller mindre 9 år känns det som. Så att jag är mer eller mindre i ett konstant tillstånd av writers block eller skrivkramp. Men jag försöker liksom slå igenom den glasväggen för att det sitter ju bara i mitt eget huvud. Att jag typ tycker att jag har för dåliga idéer, skriver för dåliga texter. Det håller inte de här högt satta kvalitetsmålen som jag har satt för mig själv. Så i det hänseendet är jag min största fiende. Jag är min största fiende i flera hänseenden, men just textförfattarmässigt så är det så. Så det gäller att liksom befria sig från det. För mig gäller det att befria mig från det och bara våga göra vad liksom min instinkt och reflex är. Ja. Men jag vill säga vart det leder. Och liksom jag vill, alltså strunt samma. Jag ska inte liksom tänka på om det låter ocoolt eller inte snyggt eller om folk inte fattar eller sådär. Så det är en liten så här konstant för mig att just försöka släppa det och bara ha kul. Alltså det viktigaste för mig är egentligen att
att leka när jag är i studion. Att inte ta det på så stort allvar att jag sitter och tänker flera tusen människor kommer lyssna på det här. Det måste vara den bästa låten som någonsin har skrivits, för då blir den skrivkrampen den kan bli så illa, och det har hänt många gånger att jag inte lyckas skriva någonting alls. Nej. Fast jag sitter där med ett beat som jag gillar jättemycket. Men vad tror du? Du säger väldigt mycket att du gillar ord och formuleringar. När kom det intresset? Alltså, jag tänker utanför rappen. Liksom. Men det var nog tidigare. Det var nog från det att jag började läsa. Men när jag började läsa på allvar, så här 8 års ålder. Ja. Så jag vet inte, jag alltid gillat att, alltså sen dess, då började jag ofta samla på ord. Mina föräldrar och jag talar engelska, och på skolan och med de flesta vänner talade jag svenska. Ja. Så jag hade dessutom 2 språk, men jag var väldigt mån själv om att min engelska skulle vara väldigt bra. Så jag började ofta samla på engelska ord. Ord som kanske var svåra ord eller långa ord eller som lät häftigt. Plus att både mamma och pappa läser mycket, och min mamma specifikt också är en sån här ordmänniska. Ja. Så jag tror jag fick ganska mycket från henne. Det här att gilla ordens estetik, alltså ordens skönhet. Att något kan låta fint, eller att det har en vacker betydelse, eller att fraser ihop. Som första gången jag fick höra frasen "Everybody wants to go to heaven but nobody wants to die", och tänkte alla vill till himlen men ingen vill dö. Då tyckte jag det var en så vacker fras. Så jag var liksom tvungen att skriva en låt om det. Medan andra gånger, som en låt som jag skrivit som heter "Det löser sig", det tycker jag inte är en så vacker fras, men det är en fras som är väldigt användbar. Och som liksom syftar på någon slags optimism och tro på att saker och ting kommer bli bra. Och det var väldigt mycket det jag ville säga. Men när kom musikaliteten? Var det någonting i familjen också, eller var det bara en grej som kom i skolan eller med den här DJ:n? Alltså, ingen i min familj är egentligen musikaliska, men att de gillar musik. Ja. Så det kom mer bara från att jag bara tyckte, när jag var 14 bast, bara tyckte rapmusik och hiphop var bara jäkla coolt. Och det bara drabbade mig väldigt mycket. Jag bara ville vara en del av det som jag såg, de här oftast amerikanska artisterna, men också vissa svenska. Det fanns en rappare som hette Cherno som jag såg upp till mycket, en rappare som hette ADL som jag såg upp jättemycket till, som var ADL från Malmö och Cherno från Stockholm. Så det var ju folk som fanns här redan då. Men jag tänker rent vad lyssnade dina föräldrar på? Var det någonting som påverkade dig? Men jag tänker, för du har ju ändå varit ganska melodiös i ditt rappande. Du har inte bara kört liksom ord. Jo, men också. Ja, exakt. Också. Jag har gjort lite både och. Men min pappa bland annat var den första som spelade en raplåt för mig. Då var jag 9 år gammal. Men annars min pappa lyssnade mycket på jazz och soulmusik. Min mamma lyssnar på liksom allt från så här singer-songwriters till blues och också soul. Nästan ingen jazz, men lite klassiskt. Så det var ju inte mer än när jag började rappa. Och då är man ju dessutom ständigt på jakt efter samplingar. Och då började jag ju gå igenom... mina föräldrar skilde sig också, så att jag började gå igenom farsans skivsamling. Okej, vilka liksom samplingar eller loopar eller breakbeats kan jag hitta här? Och jag började liksom plundrade mammas skivsamling. Vad kan jag hitta här? Tog med det till studio, samplade. Sen åkte hem, ställde tillbaka skivan. Vilket faktiskt gjorde att det öppnade... Det blev liksom en inkörsport till en massa äldre musik som jag aldrig hade lyssnat på. Om det inte var för att jag letade efter samplingar. Ja. För väldigt ofta när man letar efter samplingar, man bara, men den här låten var ju grym. Och så börjar man lyssna mer på Peps Persson eller Stevie Wonder eller även sånt som jag egentligen kanske tyckte, eller hade tidigare tyckt var töntigt för att mina föräldrar lyssnade på det. Ja, absolut. Jag tycker vi tar... Det är också men det är också en magisk grej med hiphop, tycker jag, bara som sista liten grej. Det är ju att man kan ta en sampling från så här folkmusik
disco, jazz, någon obskyr panflöjtsmusik från Bolivia och sampla det och lägga på beats och bas och göra en hiphop-låt av det. Så man kan liksom bygga hiphop av vad som helst. Det tycker jag är bland de fetaste grejerna med hiphop, att det är så det är att ta det som redan finns och göra om det till sitt egna liksom. Ja. Jo. Ja. Absolut. Men jag tycker vi tar en till tittarfråga och den kommer här. Okay. Hej Timbuktu. Jag heter Matilda och kommer från Asklanda. Jag undrar om du har några tips på hur man kan lära sig att rappa. Hej Matilda, tack så jättemycket för din fråga. Det är en väldigt bra sådan också. Den frågan har jag fått många gånger och jag har också jobbat som gjort workshops och varit så att säga raplärare, lärt ut konsten att rappa. Alltså ett ganska bra, men det kanske låter märkligt, ett rätt bra tips på att lära sig rappa, det är att sätta igång ett beat. Eller så här kan man säga, du kan ju lyssna på, säg att Stor är din favoritrappare eller Einar eller vem det nu än är. Att börja lära sig dina favoritrappares texter och rappa med när de rappar. Det gör ju att du faktiskt lär dig att rappa. För du börjar haja rytmiken i varför de har flowat. Varför de har lagt orden på ett visst sätt i förhållande till rytmen och basen. Liksom. Eller i förhållande till trummorna och basen i förhållande till rytmen. Men ett annat sätt, det lite märkliga sättet, är att ta en tidning. Nu tror jag bara den som var närmst här. Tidningen Hemslöjd, en fantastisk tidning. Och ser vi att vi har, jag bara slog upp vilken sida som helst. Och så ser vi att vi har trumbit igång. Okej, åt det här hållet har Kanta utvecklats från enkla vardagsföremål till konst, säger hon. Typiska motiv hämtas idag från landsbygden. Det var här bland Bengalens floder och risfält som hantverket en gång i tiden formades och förfinades. Alltså att man tar bilder. Du kanske såg mig digga där. Det blev lite exakt, jag gjorde det helt maniskt. Det är grymt för att det är då början till en låt om Kanta Mera som är ett hantverk från Bangladesh. Och det har aldrig skrivits en raplåt om i världshistorien, det kan jag lova. Vad vi vet. Jag tror i Bangladesh kanske de har en vi ska aldrig underskatta Bangladeshs hiphop-scen. Det ska vi inte göra här idag. Men så vad jag menar med detta är så, om man kan ta vilken text som helst. Man kan ta, här är till exempel en mycket tråkig text. En parkeringsbot. Ja. Och den är lite stelare liksom. Fordonet har stannats eller parkerats i strid mot gällande föreskrift. Se framsidan. Du har därför fått en parkeringsanmärkning. Felparkeringsavgiften ska betalas inom 8 dagar från utfärdandet. Betala till Transportstyrelsen på bankgiro 5051 6905. Men ja, så vad jag menar är, det är helt enkelt att lära sig lägga ord i takt till musik. Och det kan vara vilka ord som helst. Egentligen kan man göra bägge grejerna. Alltså rappa med till era favoritlåtar eller till din favoritlåt, Matilda. Och lär dig de texterna utan till. Och då kan du till och med gå in på YouTube och söka då på vi säger Katten i trakten instrumental. Och så kanske du hittar den på YouTube. Och så kan du själv rappa Einars texter till Katten i trakten på hans instrumental. Och du kan också testa att spela in det på din telefon och sen, okej, hur låter det? Flowar jag liksom korrekt? Alltså, låter det bra? Och sen så är det ju liksom som med allt annat, man ska lära sig det på öva. Och därför, för att man ska orka öva så mycket, så gäller det att man har väldigt, väldigt kul. För har man kul, då känns det inte som något jobbigt. Det är mycket svårare kanske för många, för mig, att uppbåda samma entusiasm och känsla av vad det här är kul, om det gäller
bråkräkning i matematik. Eller, vilket man också kan rappa om man läser den. Man kan rappa om Pythagoras sats. Ja. Jag tror Doggy Doggelito har gjort det i en video. Pythagoras sats. Och det älskar jag också, för att Doggy är inte någon jag förknippar med matematik på det sättet. Nej. Men som rappare kan du anta vilken skepnad som helst. Liksom. Ja, så egentligen så. Det är väl det är de mest basic tipsen på hur man kan lära. Det är för att lära sig liksom att liksom prata i takt, så att säga. Sen när det kommer till att börja skriva egna texter, då är det ju sådana tips då, Matilda och Petter och alla ni andra som lyssnar, som att komma på vad vill jag säga. Vill jag rappa om att min cykel är snyggare än alla andra cykel? Eller vill jag rappa om att jag tycker att polisbrutalitet är för jävligt? Eller vill jag rappa om att varför ska det alltid regna när jag går till skolan? Vad det nu än är. Liksom. Hitta de grejerna som man liksom känner att man har något att säga om. Ett knep som många låtskrivare använder sig av, det är just att så här, att hitta någonting enkelt och väldigt litet, som så här: glaset är tomt, ska låten heta. Men man börjar skriva en text. Det handlar egentligen inte om att allt vatten i glaset är slut. Det handlar egentligen om att jag mår så dåligt för att den killen eller tjejen jag är kär i älskar inte mig. Så att hela mitt glas är tomt. Jag tänkte på det där också med, du pratade om polisbrutalitet. Och det har ju varit ett problem som har varit mycket i media på sistone. Och jag undrar lite, vad tycker du rent konkret att rappare då, eller artister i största allmänhet, har för liksom skyldighet till att ta upp de här ämnena? Men jag tycker inte att artister egentligen, eller konstutövare har någon, eller medborgare för den delen, har någon skyldighet att ta upp det. Okay. Jag tror så här, människors skyldighet egentligen bara att vara schyssta mot varandra och sig själva. Vara snälla mot varandra och sig själva. Följa lagen och liksom, ja men du vet, sådana basic etiska och moraliska riktlinjer. Men jag tycker inte att någon rappare har skyldigheten att rappa om det här. Men jag tycker man ska liksom, för min del så blir jag så drabbad känslomässigt av det. Att jag själv är svart, min pappa är svart, min farmor, mina fastrar och farbror och kusiner är svarta. Så att jag känner väldigt mycket för den här saken. Så att det liksom, jag behöver rappa om det, för det känns bra för mig att få skriva om mina känslor. Det hjälper mig liksom att skriva, och där kommer vi in vad rappen har betytt för mig under mitt liv. Så har det varit liksom ett sätt att ventilera och hantera mina känslor genom att skriva ner dem och få ur dem ur mig, som att bara att berätta dem till en annan levande person, att bara berätta det för dig, får mig genast att känna mig mindre ensam, för jag har delat dem med någon annan och du har hört mig liksom. Och den känslan blir bara större och större liksom, när man dessutom kanske rappar till 10 pers eller 100 eller 10 000. Men jag hoppas och är ganska övertygad om att väldigt många rappare kommer rappa om det. Ja, det har de gjort länge också, så jag tänker att det blir inte ändras. Exakt. Ja. Det är inget nytt liksom. Och det kommer förmodligen bara intensifieras. Jag tänkte på det också. Du släppte en självbiografi 2016. Och jag tyckte titeln var lite fascinerande. För att jag tyckte det var lite fint. Det var lite som du sa med fraser eller allting sånt. Och det var en droppe midnatt. Vad är innebörden? Det kanske man inte ska fråga, man kanske ska ha egen tolkning. Men jag undrar, jag tänker bara, jag blev så nyfiken. Framför allt så är det ju din egna tolkning är det viktigaste. Ja, självklart. Så att säga, när jag väl har skrivit en låt och spelat in den och släppt den, då är det inte upp till mig att berätta för dig vad den låten betyder. Nej. För den låten kan betyda, du vet, jag kan ha skrivit låten
Tjolahejsan tjolahoppsan. Men du hörde den låten precis när din bästa kompis hade blivit påkörd av en bil. Och du var ju väldigt... Och den låten kom att... Det associerar du med all den smärtan och sorgen över att du då liksom var med om något väldigt gripande. Så att, som den som har spelat in en låt eller skrivit en bok, så får man vara... Det är det vackra med konst, att liksom skönheten ligger i åskådarens ögon eller öron liksom, eller känslor. Men en droppe midnatt för mig är en väldigt poetisk fras, tycker jag. Droppen är ju blodet liksom. Blodsdroppen. Jag har en svart pappa och en vit mamma. Och midnatt är liksom ett annat sätt att säga svart. Men det är också en lite mystisk och mytomspunnen tid på dygnet. Och jag har alltid gillat ordet, hur det låter, midnight eller midnight. Så att jag tyckte den fångade på ett väldigt vackert och lite svävande sätt det här med mina känslor kring det svarta arvet jag har och den vita världen jag är uppvuxen i. Ja, det var tvärt emot min tolkning, men jag tyckte ändå... Säg vad din tolkning var då. Nej, men jag trodde främst att droppe var regndroppe, men det kanske bara är jag som... det var bara hur jag tolkar det, och att det var någonting... Men jag låter... Och din tolkning är din tolkning. Ja, exakt. Det finns inget rätt i det. Liksom. Nej, det är det som är det fina. Det är därför, exakt. Det är därför jag tycker på ett sätt att recensera kultur är oftast att berätta för folk vad de ska tycka och känna om en låt, en pjäs, en film, en bok. Egentligen tycker jag det är lite synd, och jag hoppas att folk inte tänker så mycket på hur någonting har recenserat och istället ska skaffa sig en egen uppfattning. Ja. Å andra sidan så kommer det ju 40 000 låtar om dagen, så att det är svårt att lyssna på allt. Men man vet ungefär vad en smak och tycke är. Och man får tips på låtar av kompisar. Ja, jag ska avrunda med en fråga som bara är lite blickar fram i framtiden då. Och det är, just nu kan man ju säga också. Vad är det du lyssnar på just nu för musik? Just precis nu lyssnar jag väldigt mycket på West Side Gun, senaste platta Pray for Paris. Den lyssnar sjukt mycket på. Innan dess lyssnat mycket på J Electronica-plattan som kom ut. Jag lyssnar också väldigt mycket på Erik Lundins senaste låt Apanage. Det är vad jag har lyssnat på just prick exakt nu. Sen har jag ju alltid vissa grupper som jag typ alltid lyssnar på, mer eller mindre. Gamla Tribe Called Quest, sånt som jag lyssnade på när jag var som du, eller ännu yngre. Så att det lämnar en aldrig liksom. Och speciellt nu med revolutionen som händer av svarta människor som reser sig upp mot den brutalitet de lever under i USA, så lyssnar jag mycket på den typen av hiphop, Public Enemy. Det har jag faktiskt också lyssnat på jättemycket sista där. Och även Kendrick Lamar. Den typen av mer medveten hiphop. Ja, men det låter jättebra. Och jag diggar verkligen. Jag håller verkligen med dig. Det är verkligen det bästa just nu. Men vi ska säga idag för idag. Det var jättekul att få intervjua dig. Det var väldigt kul att bli intervjuad av dig, Petter. Och tack så mycket för att jag fick vara med. Tack för alla era fina frågor. Och jag önskar alla lycka till. Och kan man rappa om hemslöjd i Bangladesh, så kan man rappa om vad som helst. Ja, det där får vara citatet för hela den här intervjun, tycker jag. Men du får ha en trevlig sommar. Tack så mycket, detsamma. Ja, hej då. Hej. Tack för att du var med oss idag. Vi ses nästa torsdag med en ny intervju. Medans kan du gå in på vår hemsida rum.se där du kan läsa mer om vår verksamhet. Hej då!